Vet ni vem David Lindeblad är från Göteborg? Inte? Ja, då ska ni få en bild på honom nu. För här är han, 39-åring, ambulanssjuksköterska. Hur är läget? Jo, tack. Det är bra. Ja, och du ska bli lite rikare idag, tänkte vi. Ja, tänkte det. Det känns fint, va? Absolut. Ja. Du, sonen Adrian och din sambo Johanna är här också. Mm. Står i kulisserna här. Vi satsar på riktigt mycket pengar idag. Det ska vi göra. Ja, för ni gillar ju resa. Ja, det gör vi. Så det tänkte jag, New York kanske i höst. Åh, du... Ja. Då kan jag ge dig några tips, ja. Om du inte har varit där tidigare. Jag älskar den stan. Men du, jag tycker, vi sätter väl igång, tycker jag. Gör vi. Så hoppas jag att alla göteborgare håller tummarna för David. Du fyller ju dessutom 40 år i år. Ja, precis. Så det tänkte jag är lämpligt då. Mycket, mycket lämpligt. År. Ja, men då kör vi, David. Jag håller tummarna och du skapar. Ja. Öppna med 100 000. Och du har ju chans på, ja, som det står där, 5 miljoner helt enkelt. Ja. Det ser ju lovande ut. Ja, det måste man säga. En bra första rad. 2 på 5 också, vet du. Ja, men. Du skrapar nästan så hårt så det går bort här. Ja, men. 2 på 250 000. Så. Det där. 2 på 100. 2 på 2,5. Kom igen nu då. Ja, sista. Ja. Ja. 250 000. 250. Bra! Tackar. Ja, de ser glada ut där bak, Adrian och Johanna. Och du med förstås. Ja. Ja, men det blev väl en fin resa till New York? Verkligen. Då. Verkligen. Ja. Och något annat du har tänkt på? Nej, vi börjar nog med New York då. Ja, ett 40-årskalas kanske. Kanske. Ja. Du, David, hälsa Göteborg och hälsa familjen och njuta av varenda slant. Ska jag. Ha en fortsatt fin söndag. Tack så. David Lindeblad alltså från Göteborg.